Johan T. Lindvall om Victorias jättefest och Chris Wannils blunder, chockad. Victoriadagens succé i år igen. Hör Johan T. Lindvall, Svensk Damtidnings chefredaktör, om festen på Öland och händelsen mellan Madeleine och Chris. Kronprinsessan Victoria fyller 47 år och firas traditionsenligt på Soliden. Svensk Damtidnings chefredaktör Johan T. Lindvall är självklart på plats under firandet. Han har suttit i publiken under Victoria-konserten i Borgholms slottsruin. En blunder från Chris Wannil ledde till att prinsessan Madeleine chockade en av artisterna. Ja du, här blev det en fest utan dess like, säger Johan T. Lindvall efter Victoria-konserten. Här gör prins Daniel plötsligt det förbjudna, stoppas i SVT:s sändning. Prins Daniel bryter mot reglerna i SVT:s sändning av Victoria-konserten och då måste kanalen agera direkt. Årets Victoria-konsert har lidit mot sitt slut, och vilken vacker timme det blev. Stjärnor som Molly Hammar och Lena Philipsson bjöd på skönsång, och så delades ju Victoria-priset ut till Isabelle Haak. Och prins Daniel, ja, han hann med ett mindre regelbrott. Prins Daniel stoppas i SVT:s sändning, gjorde det förbjudna. I lördags spelade prins Daniel den årliga Victoria-golfen med volleybollproffset Isabelle Haak i sitt lag. Under söndagen var det dags för henne att ta emot priset från självaste kronprinsessan, och man passade också på att visa ett klipp från den regniga golfturen. Och då uppdagades prinsens regelbrott. Han var sportigt klädd, men i sändningen hade SVT tvingats agera och blöra hans keps och jacka. Anledningen är att han hade synliga märken, något som är strikt förbjudet i SVT för att undvika reklam i public service.